boys. I hope you've had a good time. Wherever you've been, whatever you've done, it's good sometimes when you've done some hard work. Just take a step back, take a breather and rest. Spelare och ledare var åter på Karlberg under torsdagen efter en kortare ledighet. På plats var AIKs nya assisterande tränare Bartosz Dzielak som gjorde sin första riktiga arbetsdag med laget. AIK Play bad Peter Wennberg, även han assisterande tränare i AIK, att summera hur uppstarten var. Ja, det är alltid så. Det är så skönt att vara tillbaka. Ses igen. Så det är lite grann som kalvar på grönbete, första träningspasset. Vi var idag ute på plan, så var vi 13 stycken utespelare som startade upp och två målvakter. Vi har ju fortsatt lite landslagsuppehåll för vissa då. De finska grabbarna kommer tillbaka på söndag. Även Jassin är tillbaka i träning på söndag. Och sen har vi ju både Koffe och Amin bland annat till U21. Så att därför är truppen lite mindre nu när vi startar upp. Träningens innehåll idag var mycket att komma igång. Alltså det är jätteviktigt när vi har varit borta nu några dagar, 10 dagar. Både från boll och gemensam aktivitet. Det vi ska komma ihåg är att spelarna har varit i aktivitet individuellt. Men just att hitta passningar till varandra, få igång de relationerna och få igång kommunikationen. Det låg liksom passets helhet idag. Under ledigheten har truppen varit under uppsikt då fystränare Johan Svensson har försett spelare med klockor som mäter bland annat puls och dygnsrytm. Ja, så är det. Och det är en viktig... Det är en viktig säkerhet för spelarna och en viktig säkerhet för oss ledare också att veta hur de mår och att vi kan hjälpa dem med den tanke som vi har om deras ledighet. Och sen att komma tillbaka till en status som både de och vi önskar för att kunna starta igång. Och att inte ha sån här kom-igång-verksamhet mitt under säsongen, utan att som idag börja jobba specifikt med vissa innehåll i anfallsspelet som vi hade idag. Så att inte tiden går, utan att vara så specifika varje gång vi ses som möjligt. Och de här klockorna och det som vi gör med grabbarna i det hjälper oss till att hamna i den status vi önskar.